utländska personal från Syrien. Den var det ju. Säkerhetsläget. Och Johan Fredriksson rapporterar att flygattackerna nära Turkiets gräns fortsatte idag med många dödsoffer. Rop efter hjälp. Flera människor halvt begravda efter att den syriska regimen flygbombat staden Ras al-Ain idag. Minst 12 personer miste livet och 30 skadades i denna den senaste attacken i gränsområdet mellan Syrien och Turkiet. Men hjälpen till det syriska folket tycks dröja. Idag försökte Turkiets premiärminister Erdogan övertala Rysslands president Vladimir Putin att överge stödet till Assad-regimen i Damaskus. Men av allt att döma utan att lyckas. Ryssland tycks klamra sig fast vid hoppet om att Assad ska kunna klara den allt starkare rebelloffensiven mot de syriska regeringsstyrkorna. Idag pågick återigen hårda strider kring Damaskus och ett egyptiskt plan tvingades vända i luften efter att flygplatsen stängs igen. Oppositionen i Syriens nya nationella koalition förbereder sig att ta över makten i Syrien och deras svensktalande ledamot tror inte att Ryssland har någon roll att spela i Syrien i framtiden. Jag tror inte att Ryssland kan finnas med i bilden när det handlar om Syrien på väldigt länge. Varför då? Rysslands ställningstagande är... Ja, men vad du kan! Bra! Såja, gå längre! Det är så mamman som har bestämt sig för att hästar är en frukt. Då är hennes svenska program på det, kanske 3. Tack för det, Jenny. Medan nollvisionen lett till minskat antal döda och skadade i trafiken totalt sett de senaste åren så fortsätter polisbilar att vara inblandade i ett stort antal olyckor. Och Karl Norgren berättar att polisen nu ska installera svarta lådor i polisbilar. Den ska försöka ta in så mycket information som möjligt vad som händer just vid ett olyckstillfälle eller strax innan ett olyckstillfälle. Så vi har möjlighet att utreda det och kunna återföra den här kunskapen till våra poliser. Vilken typ av information som registreras då? Ja, det är bilens rörelse helt enkelt och de åtgärder som kanske chauffören gör under, eller strax före en olycka. Sedan 2003 har nästan 1500 personer skadats. Bra där, tja.